we ought to enter into the presence of the Lord with singing. Så ska vi träda inför Guds ansikte med lovsång. And forget not all the benefits of the Lord. Och vi ska inte glömma all Guds godhet gentemot oss. For it is he that hath created us. Därför att det är han som har skapat oss. And not we ourselves. Och inte vi själva. Sing from your inside. Sjung ifrån hjärtats innersta. Not just from your voice. Inte bara med rösten. But from your soul. Men låt din själ få prisa Gud. Praise God. Prisa Gud.